Tack så mycket. Jättekul att vara här. Det är lite som att komma hem. Det är väl lite drygt 19 år sedan jag satt här på konsert och kongress som nolla och lyssnade på Vektorn på lite å. Jag skulle plugga datateknik och min blivande fru pluggade teknisk fysik och elektroteknik. Och så satt vi bägge i styrelsen för världens bästa filmförening som heter Korullen som visar biofilm för studenter. Och på den vägen är det. Jag ska prata om introvert, extrovert eller mitt emellan. Och vad det kommer ni få märka. Det här är jag i alla fall. Som jag sa, jag är gift. Vi har numera 3 barn. Vi bor i Kristianstad på en gammal gård från 1880. Så där har man en del att göra. Utöver det så jobbar jag på en liten konsultfirma i Stockholm som heter Agical. Och som Thomas sa så driver jag en kollega podcasten Väg 74 som handlar om mjukvaruutveckling i grupp. Sen är jag introvert också. Så därför står jag här. Helt logiskt. Men det här med att jobba i team, det är ju mer eller mindre standard nu. Och hur funkar det för introverta då? Är det så bra egentligen? Ja, svaret är väl kanske ja och nej. Men jag hade en idé att om vi kan förstå lite bättre hur vi skiljer oss åt så kan vi kanske göra små anpassningar i det dagliga arbetet och därmed få alla att prestera ytterligare lite bättre då. Så det här är agendan. Först pratar jag lite om vad intro och extroversion är och sen vetenskapen bakom, teorierna bakom. Och sen går jag in lite då på agil praktik, vad som passar bra för introverta. Den här mannen, Carl Gustav Jung, han var den första som hittade på det här med introversion och extroversion. Det var en bok som hette Psykologische Typen från 1921. Och det är ett personlighetsdrag, det vill säga det är en del av vår personlighet som är relativt stabil över tiden. Det är alltså ingenting vi kan jobba bort eller så där, utan det är någonting som ligger i grunden hela livet sen vi föds i princip. Och det är en del av något som heter femfaktorsteorin. Man pratar om 5 stora faktorer som är såna här personlighetsdrag då. Bilden är vald därifrån därför att man brukar förkorta de här med kanu där et då är extroversion. Det är inte blyghet. Vilket är en vanlig missuppfattning. Därför att blyghet handlar om rädsla för att bli dömd. Och det finns ingen direkt koppling alls. Det finns extroverta människor som är blyga också. Även om det självklart finns introverta som också är blyga. Och blyghet är ju någonting du kan jobba bort däremot. Men lite förenklat så kan man säga att introverta får energi av att vara själva. Medan extroverta får energi av att vara med andra människor. Så om vi borrar lite i det här då. Så en introvert föredrar att vara själv. Medan en extrovert trivs att vara i stora grupper. Vi är inte antisociala. Men vi föredrar en mindre grupp av vänner. Medan extroverta är lite mer flest vänner på Facebook och vinner. Vi introverter är ofta väldigt tystlåtna, men åtminstone vissa av oss har en ganska rik inre monolog istället. Pratar med oss själva. Vi blir snabbt utmattade av att socialisera och kan drabbas av något som är, på engelska heter introvert hangover. En form av baksmälla där vi bara tar tvärslut. Och hamnar man där, då kan det ta en dag att komma på banan igen. Så det vill man helst inte drabbas av. Vi känner oss lätt bortkomna när det gäller småprat av anledningar som vi kommer in på senare. Vi föredrar skriven kommunikation framför talad kommunikation och många av oss hatar att prata i telefon. Extroverta frodas i sociala miljöer och som såna här konferenser och älskar småprat och att nätverka. Introverta, ofta tysta på möten och håller gärna inne på sina idéer, vilket kan vara ett problem.
Medan extroverta, ja, de är ofta pratglada och gillar att dela med sig av sina idéer. Ja, nu dog den här. Det var bra. Introverta tar sällan snabba beslut, utan vi gillar att analysera och tänka igenom saker i detalj i våra huvuden innan vi liksom bestämmer oss för vad vi tycker är bäst. Medan extroverta, ja, de tar ofta snabba beslut och älskar att dela med sig av så här, inte färdigbakade idéer. Liksom. Det här stämmer inte på mig, men introverta har ofta lätt att koncentrera sig på en sak under lång tid. Och inte så lätt distraherade. Medan extroverta ofta är ganska lätt distraherade. Square! Liksom. Vi gillar att observera och inte att vara i händelsernas centrum. Medan extroverta är tvärtom. Gillar att synas och vara i centrum. Introverta kan ha svårt för förändring, vilket inte är helt bra när man jobbar i agilt team. Extroverta däremot kan ofta ta till sig förändring väldigt snabbt. Sen har introverta ett sinne för att se detaljer och har lätt att se problem, och det är ju någonting man kanske kan utnyttja. Dessutom är vi generellt goda lyssnare. Och så är vi väldigt kreativa när vi är för oss själva. Men det visar sig att det gäller även extroverta. Jag tror att det var Steve Wozniak som sa någonting om att om du vill vara kreativ och innovativ, så sitt själv. Man behöver liksom med jämna mellanrum få bränsle till den här tankeprocessen. Men därefter så är det rätt bra att sitta själv och grotta ner sig. Så, en snabb undersökning. Hur många anser att de är introverta här inne? Ja, stämmer ganska bra. Forskning visar att 30-50% är introverta. Och det där skiljer sig nog lite med olika arbetsplatser och sådär. Jag tror inom vårat skrå så är det nog ganska stor del, större del än på andra ställen som är introverta. Då ska vi titta på vetenskapen bakom då. Det finns en psykologiprofessor som heter Jonathan Sheik. Han har hittat på något som man kallar STAR-modellen. Som är fyra nyanser eller fyra typer av introversion. Där den första då, S-et, är social introversion. Och det är hur mycket du trivs att vara med andra människor eller inte. Den andra, det är tänkande introversion. Det här är, min mellandotter har det här väldigt starkt. För vårt favorituttryck hemma är jorden anropar Ines. För hon försvinner helt in i sin egen värld. Och det är det som är ganska vanligt för de som har det här starkt då. Att man är väldigt mycket i sitt eget huvud. Den tredje är anxious introversion, eller ängslig introversion. Och det här har jag och min äldsta dotter ganska starkt. Det handlar om hur mycket man stöter och blöter saker i sitt huvud. Om man ska pröva något, ställs inför en ny utmaning till exempel. Så är det liksom inte bara någonting man hoppar på, utan då är det mer, okej, på hur många sätt kan jag dö av att göra det här? Och den fjärde då, det är återhållen introversion. Eller restrain, det är hur snabb i starten man är, kan man säga. De som har det här väldigt starkt, de kan vara väldigt svåra att få igång på morgonen och sånt där. Och som jag sa så är det nyanser, eller man kan se det som dimensioner. Som jag sa så har jag till exempel har ganska högt på det här med anxious och kanske inte så högt på social introversion, social introversion. Och medan någon annan kan ha något annat. Så att man ser direkt att det finns ju liksom inte bara en typ av introversion, utan det finns oändliga många typer.
Men sen skiljer våra hjärnor sig lite åt. Människan har ju ett antal drifter som vi måste äta, annars dör vi. Och vi måste ha sex så att vi blir fler och sånt där. Och när vi förväntar oss en sån här belöning så genererar hjärnan dopamin som ger oss en så här lite trevligt bass som gör att vi vill ha ännu mer av det här. Det visar sig att introverta är överkänsliga mot det här dopaminet, så vi får inte den där trevliga bassen, utan vi kan snarare bli överstimulerade. Och det gör att vi inte söker de här belöningarna lika mycket. Det kan vara den typen av grejer som gör att många introverta inte är tävlingsmänniskor, tävlingsinriktade och sånt där. För att vi får inte det här liksom, belöningen på samma sätt som extroverta. Dessutom har det visat sig att vi har längre tankebanor. Det vill säga, om vi ser någonting till exempel, så tar det här yttre stimulit tar en längre väg i hjärnan. Aktiverar mera delar av hjärnan så att vi behandlar det djupare. Men det gör också att vi kan ha svårare att tänka snabbt. Och det kan vara en av de här anledningarna till att vi inte gillar småprat till exempel. För det handlar rätt mycket om att tänka snabbt. Situationer då? Ja, de påverkar vårt beteende. Tidigare fanns det något som hette situational theory som innebar att man trodde att vi var olika människor, helt olika människor beroende på vilken situation vi befann oss i. Den teorin har man förkastat. Men det man tror nu är att situationer påverkar vårt beteende, men vi har ändå en personlighet i botten som styr oss väldigt hårt då. Och Susan Cain som har skrivit boken Quiet, hon pratar om the rubber band theory of personality. Det betyder helt enkelt att vi kan sträcka vår personlighet som ett gummiband. Tänk er ett gummiband, om man sträcker för hårt då går gummibandet sönder. Och liksom, hur löst den här gummisnodden är, det skiljer sig lite mellan olika människor. Så att det kan vara människor som i grunden är introverta, men som väldigt lätt kan liksom spela extrovert och tvärtom. Och om man ser då det här som ett spektrum, att man har introvert på ena sidan och extrovert på andra sidan, så finns det de som är alldeles på mitten och som alltså är både extroverta och introverta. Och de kallas för ambivert. Men Carl Jung har också sagt det här att there is no such thing as a pure introvert or extrovert. Such a person would be in a lunatic asylum. Så vi kan alltså inte befinna oss i änden, helt ute i änden på något av de här sidorna. Så egentligen kanske man kan säga att vi är alla ambiverta, men att vi har liksom en dragning åt ändra hållet. Ja, nu tänkte jag lämna ämnet kort och bara prata om någonting helt annat. Som jag sa så bor jag på en gammal gård från 1880. Och det som är kul med det är att det finns så vansinnigt mycket historia i huset. Som när vi gjorde om köket så rev vi ner en vägg och så hittade vi en dörr bakom. Och det var ingen så här hemlig dörr till Narnia eller någonting sånt. Men det som var intressant var att den var isolerad eller försatt med gamla tidningar. Så då kunde vi se att den här dörren var försatt 1941 då. Och bland annat så fanns där ett nummer av Kristianstadsbladet från 1941. Så det var jättekul den morgonen att sitta med den här och en kopp kaffe och mitt under brinnande krig läsa här om engelska ubåten som har gått förlorad och tankstrider söder om Leningrad och den här mystiska rösten i tysk radio som kommer in efter hallåmannen på kvällen och säger men imorgon fortsätter ljugandet och ingen vet vem det är. Så det var lite av mitt liv. Agil praktik då? För introverta. Ja, vad funkar bra, vad funkar dåligt? Om vi börjar med lagstorlek. Man brukar ju säga att 7 plus minus 2 personer brukar man prata om. Det hävdar jag är alldeles för stort. Mellan 4 och 5 personer tror jag är en bättre lagstorlek. 4,5 är perfekt, så ni får rösta ut den som ni delar på mitten. Tyst på mötena, ja, de här små spontana mötena där man bara, ett gäng bara ställer sig upp vid en whiteboard och ritar på någonting.
de funkar mycket bättre än de här jättemötena där man är 20 pers och där man har schemalagt en halv dag. Det är ju samma sak för extroverta egentligen, men tål att tänkas på. Brainstorming är ju en process som vi gillar att använda ibland. Här kan man ju dra nytta av det här att man är mer kreativ när man sitter själv. Istället för att boka en halvtimme i ett konferensrum där man ska sitta ner och brainstorma. Sätt upp en flipchart eller någonting där folk passerar, till exempel på väg till kaffeautomaten eller på väg till lunch. Och så låt det ta ett par dagar istället. Och så varje gång folk passerar där så kan de se vad folk har satt upp och så kan de ge bränsle till sin egen process och komma på nya idéer och sätta upp där. Återblickar. Där vill man ju samla in massa information. Det är jättebra att låta folk göra det i förväg i sin egen takt. Skicka ut ett mejl i förväg. Det här ska vi prata om på återblicken. Och så låter man folk skriva sina post-its i förväg istället. Parprogrammering. Ja, introverta föredrar en mot en kommunikation. Så att det funkar ju ganska bra. Men enligt egen erfarenhet så vet jag att det funkar mycket bättre om jag känner den jag sitter med väl. Vilket också talar för att mindre lagstorlekar är bra. Och anledningen till att det funkar sämre annars är att den här sociala liksom, kommunikationen, den kostar för mycket helt enkelt om det är någon som jag inte vet vad jag har någonstans. Liksom. Mobbprogrammering då? Woody Sewell säger ju så här: mob programming is a software development approach where the whole team works on the same thing at the same time, in the same space and at the same computer. Det låter ju som introvert hell. Men faktum är att av egen erfarenhet och andras erfarenhet så vet jag att det funkar väldigt bra för introverta. En av personerna på originalmobben på Hunter, där Woody var, Aaron Griffith, han är väldigt introvert. Och han har bloggat om det här bland annat. Och han har också den erfarenheten att det funkar jättebra. Därför att i en mobb är det väldigt lätt att ta behövliga pauser. Om man känner att nu håller jag på att ta slut. Då kan man glida ur mobben ett tag och göra någonting annat. Kolla mejl eller sådär. Sen är det vissa saker man behöver jobba med. Som till exempel om man känner nu håller jag på att få en idé här. Men så är det där att det tar ett litet tag att formulera den idén. Då måste man liksom kunna säga till mobben: ta en paus, jag har någonting på gång här. Kan ni vänta lite liksom? Kontorslandskap. Ja. Jag inser det är inte bra för någon, men det är ännu sämre för introverta. Speciellt sådana här flexkontor, det sitter jag i nu. Där du inte har en fast plats, utan där du ska ta första bästa lediga skrivbord. Det måste märkas i psykologisk ohälsa på företag alltså. För jag behöver det där. Och liksom, jag tror att även om inte varje person har en egen plats så måste ändå teamet ha en egen plats. Där de liksom kan göra sitt. Där de kan sätta sina flipcharts på väggarna och ha sin tavla och allting sånt. Liksom. Och introverta behöver något som jag kallar återhämtningszoner. Alltså vi behöver ha någonstans en fristad där vi kan glida tillbaks och återfå den här energin som vi behöver ibland. Och det i ett flexlandskap är det jättesvårt att få. Då är man hänvisad till toaletten. Så att introverta känner säkert igen sig att det kan bli långa toapauser ibland. Så för att sammanfatta då. Det intro och extroversion är ett personlighetsdrag som inte kan jobbas bort. Våra hjärnor skiljer oss faktiskt åt. Och ibland behöver vi introverta vara själva för att få energi. Så låt oss. Lär känna varandra. Föredra små lagstorlekar och programmera i mobb eller grupp. Och
kom ihåg att vi behöver någonstans återfå energi. Inga flexkontor. Tack. Om man vill läsa lite mer så har Susan Cain som sagt skrivit den här Quiet. Den finns på svenska numera också. Tyst heter den. Jen Graneman har skrivit en bok som heter The Secret Lives of Introverts som tar upp den här star-modellen bland annat. Och sen så har vi Aaron Griffiths bloggpost där på målprogrammering. Jag heter Tobbe Anderberg på Twitter och finns på mail tobias.anderberg@educa.se. Och så kan jag tipsa om våra podcast då. Finns där podcasts finns. Tack så mycket!